Alla turen med Luleå, Schweiz, fram och tillbaka. Hur var det och varför blev det så? Äh, ja, men I stora hela så är det väl äh, äh, varför jag kom hem till Luleå. Jag var i Ryssland, där så skrev jag i Schweiz tvåårskontrakt och äh, skulle spela ut mina två år där. Vi var i final där och det med min min fru blev helt enkelt sjuk eh, i... Ja, fick en, hon var under undersökning eller hon... Eh, vi var ju under utredning, hon mådde inte bra. Och vi var under utredning i Sverige och jag sa till Schweiz, eh, klubben och Genève att jag... Eh, vi måste jag måste åka hem ett år och... Eh, eh, ja, men, få, få utrett och vara där och... Eh, och det är ju jätteglad att vi gjorde. Det, ja. eh, eh, idag mår hon bra. Eh, men det var en jätteallvarlig sjukdom hon fick konstaterad. Så. Eh, och det, tanken var ju allt, hela tiden att skulle åka tillbaka. Jag skrev i Luleå ett 1 plus 2 för egentligen eh, dra jag knät i februari, eller på säga, eller i, i, på försäsongen. Så har jag min karriär slut, till och säga, och vad, vad ska jag göra då? Jag betala egentligen bort för att komma från Schweiz. Eh, för att få komma hem. Och då... Så det var väl att, ja, min fru ville också. Sen hon hade blivit frisk, eller frisk, jag men nu men fick veta vad det var och så där, att hon, Då ville hon tillbaka och då fan. Då kände jag också att förlorande finalen, ja, då åker vi tillbaka. Och nu, varför kom vi komma hem nu, så var det ju dottern som fått ett år hemma. Som... Eh, eh, ja men. Ville bara hem alltså. Ville inte gå till skolan för att det var eh, jobbigt, alltså med franskan och... Eh, och då, då gör det ont i pappa hjärtat att han skulle hålla på med det här när hon vill vara hemma och... Jag själv ville spela i Luleå. Och, då, ja, när hon sa det så då... Känner fru också att det, det, vi ska hem. Så det, det blev så. Eh, de grejerna du eh, pratar om nu. För det är, började ju det med att så här, saker man inte tänker på. Mm. Som elitidrottare har. Precis som alla andra människor. Liksom. Eh, man, någon gång har vi skojat så här, kompisar om liksom, Zlatan. Typ, alltså, har han liksom någonsin så här, bråkat med Helena? och mm. Därför är han dålig mm. en match. Liksom bar i borta i, i italienska kuppen. Mm. Eh, att man tänker att det är liksom, man snackar alltid om det att så här, väl ute på isen eller på fotbollsplanen på så stänger man av. Liksom, då går man in i det. Men när du berättar om sådana här saker, dels liksom, eh, din frus sjukdom och när ens barn vill något annat. Och att det är som oh, en pappa spelar hockey här nu. Så. Eh, hur, eh, hur har du mått i sånt? och hur har du liksom men klart, det är ju som jag sa nu, med, med, helst med min fru där som nämen ja, mådde inte bra. Alltså, det är, fick ju, vi säger från att ha världens bästa energi till att gå, fram, inte kunna gå en trappa utan att stanna i trappan för att hon vet inte vad det är som är fel men, Alltså, det är väl klart man. Idag sitter man ju lyckligt att hon idag springer upp för trappan för att hon, nämen, ja, har ändrat, ja, mirakulöst eller vad man säger, har hon eh, fått en, att hon var bra idag alltså, eh, ja. Det var ju som, läste första gången om sjukdomen där så var det ju, ja då var det vändes hela vårt liv upp och ner alltså. Var, var, när jag första gången så det är ju, typ du lever fyra år med den och sen, eh, sen, eh, ja. Det var som det vi visste, men sen var vi och träffade specialisterna i Umeå. Så där. Det visade sig att hon var i ett tidigt stadium där med, med eh, sjukdomen och att det var mer positivt. Då. och sen eh, Sista kontrollen hon var på här och skulle göra så i stort sett förklarar de henne mir mir mirakulöst. Alltså hon eh, vet inte vad som har hänt. Det ligger ju såna här grejer bakom här varje beslut man gör. Det är ju, Inget jag gått ut med förut eller att man, man Alltså jag fattar att det är, det är i alla fall då liksom med, uh, alltså att man har privata grejer och så. Mm. Men kan inte det uh, alltså när du, när du, som du sa förut, att du har liksom så här om jag ska visa de mentaliteten. Mm. Kan du inte, alltså kan man inte bland bara vilja så här, men så här ligger det till. Mm, och, fattar ni inte? Absolut, men samtidigt är det ju inte mig om det här. Det handlar ju om mig men ja. det är ju ändå min fru det handlar om. Ja. Jag vill inte att hon... För hon är, vill inte vara någon syndabock eller Nej. någonting sådär. Så det blir som... Jag har aldrig velat säga något egentligen bara på grund av... Det är som när Leffe Bork säger massa saker men han vet inte hur jag som person eller hur... Mm. Det finns ett liv bakom min kaxighet i en intervju eller vad jag brinner för i, på en, När du har i ett omklädningsrum hur jag då? Så det, är folk som det, det, det kan ju störa för att folk har ju en bild av, en fördom om, om någon man inte känner. Så det är det första jag gör som människa. jag det spelar ingen roll om någon har skit om den där killen. Jag dömer alltid när jag träffar killen vad jag tycker om honom själv. Sen får vi se, alltså jag dömer aldrig någon människa för det, jag hört ett rykte eller något sånt där.